Morgonstudion 1 oktober 2022. Ett resultat av Agenda 2030. Är det avvecklingen av LAS vi ser idag 1 oktober 2022? Och imorgon så börjar de nya reglerna i lagen om anställningsskydd, även kallad LAS, att tillämpas. De nya reglerna innebär stora förändringar för den svenska arbetsmarknaden. Så är det. Och bland annat kommer det att handla om att heltidsanställningar kommer att bli norm om inget annat anges, som det heter. Och det kommer också bli enklare för arbetsgivare att säga upp personal. Vi ska prata mer om det här nu och vad det här betyder i praktiken. Och det ska vi göra med Carlo Orfali som har kommit in i studion. God morgon. God morgon. Arbetsrättsjurist är du, så du är väl insatt i detta. Carlo, för de som inte vet, vad handlar lagen om anställningsskydd om och helt enkelt varför finns den? Lagen om anställningsskydd, eller LAS, är en social skyddslagstiftning som är till förmån för arbetstagaren. Syftet är att skapa säkrare anställningsförhållanden för arbetstagaren genom att ge den vissa rättigheter i form av uppsägningstid, varför, hur och när man kan bli uppsagd och en massa andra saker också. Förlåt. Och imorgon så kommer helt enkelt de här nya reglerna att börja gälla. Vad är syftet med förändringarna? Precis. Nya LAS kommer att tillämpas från och med den 1 oktober och innebär att det blir enklare att säga upp en anställd och samtidigt innehåller den vissa nya fördelar till arbetstagaren. Nya lagen gör det enklare att säga upp anställda men innehåller nya fördelar till arbetstagaren. Jag vet inte exakt, men man tar bort de socioekonomiska förhållandena och går till misskötsamhet. Juristen vet inte exakt, men han tror att man tar bort socioekonomiska förhållanden och går till misskötsamhet. Vad betyder misskötsamhet? Till exempel att vägra använda munskydd och vaccinering faller under misskötsamhet. Agenda 2030. Vi har gått ifrån vad som tidigare kallats världens bästa villkor för arbetstagaren till formuleringar som i Agenda 2030 anständiga arbetsvillkor, eller som regeringen själv uttrycker det. Arbetsrätt och arbetsmiljö. Arbetsrätt och arbetsmiljö handlar om villkor och förhållanden i arbetslivet. I området ingår även frågor som rör lönebildning och medling vid arbetstvister. Goda arbetsvillkor och en bra arbetsmiljö bidrar till en hög produktivitet i svensk ekonomi som utmärks av högt arbetskraftsdeltagande och en hög sysselsättningsgrad. Ingen som arbetar i Sverige ska ha ett arbete där man blir utnyttjad eller utsliten. Ingen ska riskera att dö eller skadas allvarligt i sitt arbete. Goda arbetsvillkor. Vad betyder goda? Är de snälla eller vänliga arbetsvillkoren? Vad betyder god design? Vad betyder god mat? Betyder det att alla tycker att maten är lika god? Vem bestämmer att arbetsvillkoren, designen och maten är god? Sen också viktigt att nämna är att man numera kommer kunna avtala i centrala kollektivavtal om vad som utgör sakliga skäl. Och det kommer innebära att det kommer finnas skillnader och variationer mellan vad som utgör sakliga skäl från bransch till bransch. Och det kommer också innebära att det kommer finnas en skillnad mellan de arbetsplatser som tillämpar kollektivavtal och de som är utan kollektivavtal. Och det kommer numera också numera endast tillämpa eller erbjuda ett omplaceringserbjudande. Tidigare så har det legat på 3 till 4. Just det. Okej, så att man får sköta sig och annars får man ett erbjudande och annars så är det kört. I princip. Du, sen så finns det om ett nytt exempel har du med dig. Det handlar om att fler undantag kommer att kunna göras vid uppsägning. Berätta. Precis. Så tidigare så har man kunnat göra undantag från turordningsreglerna. Och tidigare har det varit så att man har kunnat undanta 2 anställda hos företag med högst 10 anställda. Numera så kommer man kunna undanta 3 stycken anställda oavsett
andelen i företaget. Och det införs också en begränsning vid återkommande arbetsbristsituationer. Vad händer med först in sist ut? Så var tredje månad så kan man tillämpa den här regeln då. Var tredje månad kan arbetsgivaren frångå principen först in sist ut. Och vad innebär det i praktiken då för den som är anställd? Är man av särskild betydelse för själva verksamheten så har man lättare att stanna kvar. Är man inte det... Även om du är sist in vill säga. Precis. Så det är ett undantag från den regeln. Här hade varit ett alldeles ypperligt tillfälle för programledarna att ställa frågan: men det verkar ju mest vara positiva förändringar för arbetsgivaren som införs. Ytterligare ett exempel. Ändrade reglerna handlar om en tvist. Vad innebär det här då? Tidigare har det varit så att anställningen kvarstår under själva tvisten. Tidigare har anställningen och lönen kvarstått under tvisten. Inte längre. Nu så de nya reglerna innebär att anställningen ska upphöra efter uppsägningstiden, även om det uppstår en tvist så att säga. Och som ett resultat av detta så höjer man även skadeståndstaket vid felaktig uppsägning från 80 000 till 135 000 och vid en felaktig avskedande så höjer man det från 125 000 till 190 000 kronor. Det är en väldigt stor skillnad. Och sen också att det blir svårare att stängas ut från rätten till arbetslöshetskassan. Och det här innebär att det ekonomiska ansvaret förskjuts från arbetsgivaren till det allmänna. Det ekonomiska ansvaret går från arbetsgivare till stat. Ansvaret centraliseras. Snart får du skriva till EU eller Gud fader själv för att försvara dina rättigheter. Många stora förändringar helt enkelt. Stort tack Carl-Olof Harli för att du kom till Morgonstudion idag. Tack för att ni tittade. Stötta kanalen. Swish 0735 30 95 07 eller paypal.me/Martin Stenså.